God morgon internet! Och det är faktiskt sant, en sak idag är tillbaka, jag förstår att ni har börjat tvivla och jag måste börja med att säga Tusen tack för alla mail och pm och till och med sms och påstötningar där jag har undrat vart tusan jag blev av någonstans. Jag vet, jag vet, jag hade en helt annan plan. Jag gick ju ut i stor stil i mitten på december och sa att vi ses i början på januari igen och att det skulle vara på engelska och så här. Sen har det hänt en massa saker som har gjort att jag hela tiden har känt att jag behöver göra ett mentalt omtag. En av sakerna som jag tror att många av er har sett, det var ju det här med att, att jag blev utslängd med buller och bånger från gruppen digital samhällskunskap. Vilket vilket fick mig att, att ta en liten paus och fundera allvarligt på, på vad jag tycker om vårt samtalsklimat, var vi är på väg någonstans, hur jag bäst kan försöka ta kraften i en sak idag. Alla er underbara människor där ute som liksom följer de här resonemangen och inte tycker att allting måste vara negativt och dåligt för att det ska vara värt att prata om och sådär. Det där kommer vi återkomma till, jag behöver komma toucha lite grann vid det. Men en sak som ni märker är att jag gör inte det på engelska nu. Det är för att åtminstone den här säsongen också, så kommer det här att behöva vara en lite så här personlig outlet. Eh, och då känns det mer naturligt att göra det för er som är svenska här på hemmaplan som har lite grann mer av, av kontexten runt och sådär. Men det här betyder inte att det ska bli liksom grumpy old stackars me som sitter på läktaren och tycker att allt är hemskt och dåligt. Utan det är mer att jag kommer att behöva jag känner att jag kommer behöva göra en del en saker idag som krokar i och ger ett annat perspektiv på delar av den debatten som förs här hemma. Och har man då inte den debatten som bakgrund så kommer det kanske kännas lite apart. Därför så gör jag nu en säsong till i, i detta formatet kan vi säga. Och på tal om formatet så märker ni att videon ligger ner igen. Eh, och det är, <laughs> det är också en resa jag har gjort. Det kan synas hur fånigt som helst men ni vet, sådana saker är också viktiga. Och det huvudsakliga skälet till att jag lägger ner den igen, det är att jag har ett antal riktigt, riktigt grymma intervjuer planerade här inför våren. Um. Och då funkar det, alltså jag märkte ju att det var alldeles för få människor som var bekväma på riktigt med att man bara riktade kameran mot dem. Elsa Dunkels funkade jättebra, alla de här gästerna som jag har haft, det funkade jättebra. Men jag tror att vi kommer må bra av att göra mer av en, en dialog, ett samtal av det helt enkelt. Och då är det liggande formatet, det är bara bättre för att kunna göra den här enkla, snabba produktionen som jag behöver göra. Så rejoice, ni som har hatat, hatat vertikal video. Vi är tillbaka liggande. En annan sak som jag vill prata med er om och som är en påtaglig skillnad. Det är att ni, eller kan bli en påtaglig skillnad. Ni behöver inte bry er om det om ni inte vill men jag skulle önska att ni gjorde det. Ni har säkert noterat att Spotify har köpt Anchor. Och det är alltså en podcastplattform som jag har tittat på väldigt, väldigt, väldigt länge. Jag tror jag registrerade mitt första konto där typ en vecka efter att de hade kickat igång. Men det har aldrig känts riktigt, riktigt rätt för det jag ville göra. Jag har inte känt att ha har varit tillräckligt polerat för att, jag ska, för att det ska vara värt de bonuseffekterna som, som finns där. Men nu känner jag att de är för att stanna och med den integrationen i Spotify och med planerade gäster fram emot våren och sådär så finns det alla skäl för mig att byta till Anchor. Så det har jag gjort. Och det betyder att om ni verkligen, verkligen vill, vill delta i den, i den röstmässiga delen av en sak idag, alltså podcastdelen. Så kan jag säga, någonting jag har saknat där det är ju att, att en podcast, den podcasten är ju väldigt liksom enkelriktad. I motsats då till, till videosarna som jag lägger upp på, på LinkedIn och på Youtube och på Facebook och, och sådär när det blir diskussioner. Så är det väldigt enkelriktat. Men Anchor försöker då råda bot på det lite grann Så att om du vill så skulle jag rekommendera, och det här är ingen paid endorsement överhuvudtaget, skulle jag rekommendera att du tar hem appen som heter Anchor. Den finns för både Android och iPhone givetvis. Och så letar du upp en sak idag där, favoritmarkerar den och börjar följa där. För vad du då kan göra, det är två spännande saker. Ja det, det, det kommer fler spännande saker men just nu är det två spännande saker du kan göra. Det ena är att du kan klappa Eh, när du sitter och lyssnar på den och tycker att du hör någonting som du tycker är extra bra där, så kan du bara klicka på klappa-knappen och, och då kommer jag kunna se att här var jag inne på någonting som uppskattades specifikt av dig. Det andra är att du kan skicka meddelande till mig. Alltså du, kan, du kan trycka på meddelande-knappen och sen så pratar du in ett meddelande i din, i din telefon och sen så får jag upp det och i gränssnittet här så kan jag då spela upp det sen och, och mixa in det i kommande poddar och sådär. Och jag hade tyckt det var grymt om vi börjar det där nu så att så snart du hinner testa det här, om du är sugen på att göra det, testa Anchor. Så tanka hem den, börja följa en sak idag där och klicka på message-knappen och skicka en, ett förslag till mig på någonting som du tycker att jag borde prata mer om. Någonting som du tycker att en sak idag borde ta upp. Um, och därmed är jag färdig för idag. Det här var en lite annorlunda en sak idag det är uppstarten på någonting nytt men förhoppningen är att från och med nu så kör vi igen. Och eh, som sagt, om du vill, kolla in Anchor, klappa när du tycker att någonting är bra, eh, klappa inte om du tycker att någonting är dåligt och eh, klicka på meddelandeknappen och skicka in en fråga till mig, alltså röstmässigt skicka in en fråga med någonting som du tycker att en sak idag borde ta upp och prata med. Eh, och jag är så jäkla glad att vara tillbaka med er igen, fan vad skoj det ska bli. Nu, eh, nu kör vi!